Jag har ju opererats för jag fick en förlossningsskada. Men jag är väldigt lycklig och han är världens gulligaste bebis. Jag ska berätta lite om hur det gick under förlossningen, för det gick. Jag är ju lite förkyld, men jag mår mycket bättre nu. Så jag har valt att spela in idag. Let's go! Hej allihopa och varmt välkommen till min förlossningsvlogg. Jag är lite förkyld, men här är jag och jag är mamma. Så det är ju det finaste som någonsin har hänt mig i hela livet och det är självaste meningen med allt. Så jag är väldigt lycklig och jätteemotionell just nu. Men det började ju en helt vanlig dag, den 13 september, som jag skulle till barnmorskan. Ja. Alltså det här är så typiskt. Alltså jag ska vara hos barnmorskan nu, så nu måste jag skynda mig. Jag vet inte varför jag började filma, men vi är här snart. Där hade jag precis varit hos barnmorskan och jag kom dit 15.30 och jag blev skickad till förlossningen. Det var för att jag hade väldigt högt blodtryck, jag hade minskade fosterrörelser och ja, det var dags att åka in och kolla hur allting stod till. För dig som inte vet så är det ju absolut jättedåligt att ha högt blodtryck under graviditeten. Det är såklart många gånger som det inte är bra med högt blodtryck, men i detta fall så är det kaos. Så jag blev ju skitnervös. Ja, supernervig. Det visade sig att jag har jättehögt blodtryck, så nu måste jag till sjukhuset för jag ska till förlossningen och kolla så att allt står rätt till. För jag har inte känt så mycket rörelser heller på Ludde. Och jag vet liksom inte riktigt hur jag känner just nu. Men vi går till förlossningen och kollar läget innan jag bryter ihop. Ja, vi får ju se hur det här går. Oh Jesus, jag filmar lite med mobilen nu, men det går helt okej här inne. Ja, just nu. Och jag har precis fått vara på toa. Barnmorskorna började ju att sätta igång de här maskinerna för att kolla hjärtslag och så. Och det visade sig att hjärtslagen även hade förändrats och det var en läkare på väg in i rummet. Oh my god, jag är så nervös för nu. Har läkaren varit här och jag ska bli igångsatt nu? Så Thomas är på väg och han har tagit med sig alla mina grejer och jag är så nervös att jag dör. Alltså jag ska snart träffa min son. Det kom ju in en läkare här och sa att jag skulle bli igångsatt plötsligt. Och nu sitter jag på toa och slemproppen har gått. Jag har inte ens blivit igångsatt än. Jag är helt skakig. Jag har börjat känna mig lite pirrig. Alltså jag är typ så här skakig. Det känns jätteläskigt och pirrigt allt på samma gång. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Thomas är i alla fall på väg. Min slempropp har precis ramlat. Så ja, jag är helt skakig för jag fattar inte riktigt vad som händer. Men ja. Här är mitt förlossningsrum. Så, ja. Let's go. Panikskratt. Idag är det den 13 september och ja, jag blir ju, nu har jag fått information och det blir igångsättning med någon ballong. Ballongvisp kanske det kallades. Ja, det är bara att göra som läkaren säger och inte vara så bestämd på att det ska vara på ett visst sätt tror jag. Jag hade ju för högt blodtryck och ja. Än så länge är jag glad. Jag är öppen 1 cm. Just det, som ni vet så är det, klockan är 18.37. Nej, hörni, jag försöker att få i mig mat här, men jag blev ju igångsatt för typ, vad är klockan nu älskling? Den är typ 7:30 eller? Ja, 8:30.
Ja, för typ en timme sedan. Och det känns. Här är vi nu och här är maten som jag ska försöka få i mig, men jag är inte så jättehungrig precis. Ja. Okej. Det känns väldigt mycket som mensvärk, men på en ny nivå. Vet du vem jag känner mig som nu, älskling? Mia Skäringer som typ inte vill ha någon ballerinakex i Solsidan. Men jag måste få i mig mat. Ja. Så nu. Om jag slår på kameran så brukar jag klara det. Man är ju gammal reklammodell, så då är det lättare att gå in i en roll. Fast det var typ ganska svårt nu att göra det, för jag blir lite spyig. Ni vet, först vill hon ju ha så här ballerinakex, och Alex gör liksom allt i Solsidan för att hjälpa henne med det. Och sen när han väl kommer med ballerinakex, då vill han inte ha. Det var så jag kände. Ja, fick ju en timme så mycket mat precis, men du var ju en ängel och hade köpt jättegoda drinkar till mig. Mm. Proteindrinks som jag gillar. Oj, kommer jag bajsa på mig nu igen? Ja, nu är klockan typ 2 och vattnet har gått, och jag fattade inte typ att det skulle vara så här varmt, och jag vet inte hur jag hade tänkt, men oj vad det forsar. Ja, fika du, älskling? Mm. Kommer fika till mig och snart. Ja. Ja, men det går bra, hon kommer typ om en halv timme. Och nu har värkarna satt igång ordentligt här. Vattnet gick för en liten stund sen. Och så har jag kissat på mig. Kissa hela sängen. Fina älskling. Ja, oj, då var han fick kämpa och bara hit all packning alldeles själv. Då har jag hunnit ladda kameran lite grann. Jag känner mig lite snorig. Men jag tror att det ska gå bra. Jag tänkte bara uppdatera lite nu, och det är att jag blev ju igångsatt. Jag har ju såna verkar. Det här är bara förverkarna. Men vi ska ställa oss in på att vi ska gå och lägga oss, och så ska vi sova här. För oftast brukar det inte sättas igång så jättesnabbt. Åh, det är kul att filma. Okay. Nu ska de koppla in lustgasen, för jag mår så jävla dåligt. Shit, vad ont jag har. Gulligt här, för man har fått liksom lysbollar, och så har jag ett badkar, en helt egen toa. Men jag ska sova så snart om jag kan,
Om jag inte kan sova ska jag ju få morfin. Och man blir ju sugen när det är ont. Men samtidigt vill jag typ känna smärtan så att jag vet om det sätter igång. Jag ska kolla det, borde inte ta bort smärtan precis. Det är inget som tar bort förlossnings... Det är inget som tar bort smärtan, men... Ja, nu har jag börjat blöda så jag ska gå och hämta en binda. Det här är ju bindan som man kan ha. Mm. Den är massiv. Ja, verkligen. Ska vi se. Jag gör så här istället för att ha såna påsar runt ögonen. Då ska vi se vad som händer nu. Jo, jag gick på toaletten, hörni. Och den flög ut, den här ballongvispen, bara. Så ja, nu ska de kolla. Jag är redan uppe 5 cm, så jag har jättestora förhoppningar nu. Men vi hade ju hoppats på sömn, men... Ja, men jag kollar med läkaren vad som ska ske. Från att jag öppnades 5 cm, då gick det jättesnabbt. Så jag bad om epidural direkt och så hade jag testat lustgas. Tyckte inte att lustgas funkade så värst bra, jag spydde mest av den. Och sen epiduralen funkade så där. Jag hann typ få bedövning när jag liksom var uppe 8 cm. Och det gick jättesnabbt allting. Och sen så ville jag och Thomas vara superaktiva i att vara närvarande. Så vi filmade ju inte själva kryssningsfasen, men häng kvar lite, ska jag bara berätta. Jag har ju opererats för jag fick en förlossningsskada. Men jag är väldigt lycklig och han är världens gulligaste bebis. Jag ska berätta lite om hur det gick under förlossningen, för det gick inte att filma. Men nu, efter alla dessa om och men, ska jag faktiskt förlossningsfika. Kolla. Det här är ju väldigt trevligt. Ja, värsta mysigt. Är det någon som ligger här och låter? Ja, det är någon som har så gulliga händer. Vart är de? Ja. Det såg ut som att jag hade spruckit mycket mer, så jag åkte in på operation direkt, men jag sprack till grad 2 och det gick jättebra. Det var ju såklart lite trauma att separeras direkt från sitt barn, men jag hann ju vara med han i en timme och sen så var ju min partner med honom. Så det gick jättebra. Och nu ska ni få se, alltså han var så söt när han kom ut. Han sög på tumme. Alltså världens finaste bebis. Älskar han. Jag har ju fått sova lite grann. Och nu håller jag på att öva på att sitta upp. Jag har ju varit på en operation faktiskt igår. Efter min förlossning. Ja, jag har ju ganska så ont. Men vad heter det? Det känns, allt känns värt det för att man... Ja, jag älskar honom. Tusen tack för att du lyssnade. Glöm inte att följa mig. Hejdå!